Maria Pietilholmer, säsongen har börjat. Lite olycklig uppladdning för din del, men cykelolycka där, du får berätta. Ja, men jag var ute på en fin söndagstur, hade precis konstaterat att livet var väldigt härligt. Och sen senare så låg jag i en bäck och jag skallade nog eller den här stenen så att jag slog ut två tänder och spräckte läppen. Men jag tänker mer att det hade kunnat vara värre. Och herregud, det finns proffs runt om som kan både sy läppar och sätta fast tänder. Så att det var väldigt olyckligt, men det hade kunnat vara värre som sagt. Hur påverkade det försäsongen? Ja, men jag tänkte ju där och då att först och främst så det var inga problem att cykla vidare. Det trodde jag skulle kunna göra. Och sen att jag skulle kunna åka på läger en vecka efter. Men det blev lite mer tricks än vad jag hade trott. Så jag missade ett läger med lite mer tävlingslik träning. Så det var väl lite oturligt så. Sen ska jag väl inte sticka under stolen att det har varit lite jobbigt att komma tillbaka och våga vara tuff igen och kanske rädd att ramla igen. Men jag har kommit över det väldigt bra. Så nu ska jag gasa på. Och det är tur att jag inte åker skidor med tänderna. Annars hade det varit riktigt trixigt. Mm. Och nu är det slalom. Premiären som kommer härnäst. Hur har det sett ut på slalom i sommar? Alltså jag kommer nästan inte ihåg, för nu var det kanske en månad sedan jag åkte slalom sist, eftersom jag har fått fokusera på det här närmaste bara. Men slalomen är ju en sån där gren som gör, alltså man kommer ganska fort in i det. Det är bara in och hetsa och försöka ha liksom bra teknik och bra tempo. Så jag tror att den här perioden som kommer nu med först Idre och sen förhoppningsvis uppe i Kobdalis kommer vara väldigt bra. Så jag kommer nöta många åk och så många pass jag bara får in för att komma i form till Evi. Förra säsongen hade du ryggsmärtor och hade problem med det. Hur ser det ut den här säsongen? Nej, men det är mycket bättre. Jag har varit lite klokare med min träning. Jag har kanske lyssnat på mig själv och tagit bort den träningen som ändå gör att det sliter lite grann. Så jag tycker att det känns mycket bättre. Jag har en starkare rygg och har varit lite klokare. Har du satt upp någon målsättning för säsongen? Vad vill du vara? Absolut, jag satsar på att ta medalj på VM. Också på pallen i Hammarby. Ja. Ta medalj i slalom eller storslalom eller både och? Vad känner du där? Nej, men jag satsar på två grenar, så jag hoppas ju verkligen att kunna gå in och känna veckan innan att jag har bra chanser i båda. Som till exempel när jag tog medalj i 2007 storslalom i Åre hade jag ju aldrig tänkt mig att det skulle gå. Så bara det är en bra dag och jag verkligen vågar, så tror jag att det finns möjlighet. Men det kommer kräva hårt jobb från min sida och det kommer jag verkligen lägga ner. Du kommer ju även bli kommenterad av Hans Olsson, din sambo, blivande make här. Hur kommer det bli? Ja, men det kommer nog bli bra. Han är ju väldigt ärlig mot mig och säger vad han tycker och tänker liksom i vår vardag, så att det går nog bra. Mm. Sen, vi har inte tagit upp det här på något familjeråd. Han tackade jag innan jag hade sagt att det var okej, så att men det blir jättekul för honom. Jag tror att han kommer nog bidra med mycket positivt och mycket kunskap. Vilken kunskap har han i slalom, storslalomgrenarna? Han har ju mest varit inriktad på fart. Mm. Nej, men alltså, han har vunnit Europacup inomhushall och han har varit bra på SM, så att han kan ju verkligen där. Och sen tror jag, är man själv aktiv så har man öga för liksom, detaljerna och tekniken. Och sen är han gillar att prata, så att jag tror att det kommer bli underhållande och bra. Tror du han kommer våga kritisera dig om det skulle vara så att... Absolut, det kommer han verkligen göra. Herregud, vi har väldigt öppen dialog hemma om vad han tycker. Och, han är nog en liten extra coach till mig hemma också. Så det kommer han definitivt att göra. Mm. Och du väntar ett bröllop här också? Ja, men det gör det. Det var faktiskt en av mina första tankar när det här hände. Att shit, hur ska jag se ut? Så vi har inte bokat datum. Det beror på hur de här tänderna och läppen läker. Nej, men det kommer bli och det ser jag fram emot. Men då blir det att Hans kommer följa med lite under säsongen också i form av tv-kommentator. Att ni får resa kanske mer tillsammans nu än tidigare. Ja, men då kommer jag ju se honom som en journalist. Så då kommer jag ju liksom skärma av. Vi kommer bara få ses på pressträffarna. Så det blir vår relation. Ja. Men två VM-medaljer här alltså är målet. Nej, men alltså, en medalj skulle jag vara överlycklig över, men jag känner att skulle jag sätta något annat mål än att ta medalj på VM, då har inte jag någonting här att göra, så att det är självklart mitt mål. Och Shiffrin, vad tror du om hennes säsong och vad krävs för att slå henne?
Ja, men hon bevisar redan nu att hon åker väldigt, väldigt bra. Och där ser man inget tvivel eller hålla tillbaka på någonting. Så att, det är det jag ska lura fram hos mig själv. Jag vet att tekniken finns och det här stabila. Men jag måste nog försöka känna mig som en tonåring igen och bara köra på. Så hoppas jag att vi kan ge henne en match.